välkomna tillbaka till en ny vlogg. Som ni hör, kanske på min röst, så är jag lite förkyld. Och vi ska faktiskt åka iväg om en stund, om ett par timmar, till Bromma. För att jag ska ta ett coronatest. Och det här är det första testet jag tar. Jag har ju liksom inte varit sjuk. Så, och Stella har ju inte varit sjuk heller, men det som skilde sig, alltså det som fick mig att bara, men okej, jag åker och testar. Det var faktiskt Stellas hosta som hon har haft. Vi är liksom olika typer av förkylda. Jag är täppt i näsan och får använda nässpray och känner i min hals. Men ingen feber och ingen hosta. Stella är inte täppt. Hon verkar inte ont i halsen. Hon klagar inte på någonting. Ingen feber. Men hon har haft riktigt sån här ret hosta. Och speciellt när hon har sovit. Och hon åkte ju hem till Marcus i lördags. För det är ju hans dag med henne liksom. Och då hade hon, alltså jag hade hört henne hostat ett par, tre gånger så här fram till lunch. Någon så här, typ. Men som sagt, hon är inte snorig eller någonting. Och tänkte, ja men ja, det kanske kliar lite hennes hals liksom. Och jag sa till honom att bara så att du vet, liksom hands up, så är hon lite hostig. Men ni vet ändå, när man är förälder så ingår det ju liksom att ta hand om sjuka barn. Det är ju inte så att man bara, nej idag kan inte jag vara förälder för att mitt barn är sjukt. Så han sa det, bara, nej men det är liksom inga problem, ta hit henne typ. Och sen smsade han mig på kvällen när hon skulle sova och berättade att hon hade hostat så mycket när han skulle lägga henne och hon höll på att somna, så att hon hade spytt upp sin välling. Och ni vet ju, det kanske har hänt er också förut, för mig har det hänt i alla fall, att ni vet, när det kliar så mycket i halsen, så man känner att hur mycket man än hostar så blir man inte av med det här kliet, och sen så får man typ en uppstötning för att man tar i så mycket från magen för att hosta liksom. Så det hände, och det var då jag bara, men okej, eftersom hon hostar så fruktansvärt mycket, då är det lika bra att kolla om det är så att jag har fått corona. Jag har inte haft det än, vad jag vet. Så vi har i alla fall tid där klockan 12:30, och då kommer hon förmodligen sova, så jag tänker att jag matchar in det med när hon liksom, så hon kan sova i bilen. Förstår ni varför jag har den enklaste makeupen idag någonsin? Jag har lite concealer under ögonen, jag har fyllt i mina ögonbryn, jag har mascara och rouge och highlighter. Jag har ingen bas. Ursäkta mig. Och det är ju för att jag vet av att jag snyter mig, alltså jag nyser så mycket. Och så. Men kan vi också ta ett moment och titta på min hy? Ser ni hur återställd den är? Efter att jag slutade med produkten. Ja men lite småprickar har jag, men det kunde jag få annars också. Men det här, de här finutbrotten som jag hade. Väldigt mycket av det här, de är helt platta. Det är typ, det håller typ fortfarande på att läka ifrån de här djupa, stora finnarna som jag kunde få. Mer som, det har liksom blivit som typ, ja men pigment. Fläckar. De här känns liksom inte. De är helt platta. De har inte fullt, det har inte varit någon finne här typ. Fun fact, nu när jag ändå pratar om det. Som jag sa i min förra vlogg, eller förra, så tog ju alltså min den här ansiktskrämen från Body Shop slut. Och jag skulle köpa en ny i Mall of Scandinavia, men de hade ju stängt. Så, och jag orkade liksom inte ta tag i det då, för då skulle jag behöva åka till Bromma Blocks typ och liksom så här. Så då tänkte jag så här, okej, men kommer ni ihåg att jag i början av min så här vlogmas, eller nej, när jag pratade, skulle göra en review om produkterna, så sa ju jag att i en hink
så la jag undan 3 stycken krämer på en gång för att de var jättefeta och jag tycker inte om känslan av fet kräm på huden. Så jag testade egentligen inte dem hur de funkade eftersom det var en sån här personal preference. Att feta krämer är inte min grej överlag. Jag tog ner dem igen, öppnade alla burkar, luktade på dem. Upptäckte att den här feta dagkrämen som jag knappt hade tagit någonting ur, som jag hade lagt undan på en gång, den var oparfumerad. Och ni tror inte att jag har använt den nu för att jag inte har haft någon annan. Jo, har jag fått finnar av den? Nej. Så jag är så här, det var den enda kräm i hela kalendern som var oparfumerad. Och det är också den jag har använt nu som jag inte har fått någon finnar av. Så med största sannolikhet så var det jävligt mycket parfym helt enkelt i de där andra produkterna. Och jag tror faktiskt mest på att det var därför som jag fick finnar. Som jag sa förut, så att jag har aldrig haft parfym i mina ansiktsprodukter eftersom jag vet att det inte är bra liksom. Vi har fått på oss kläder nu och tagit oss ut till den lilla lekparken som finns här. Det kändes verkligen som att vi behövde komma ut och få lite luft. Och jag tycker att man ser så himla bra när man är så här förkyld. Man får som en annan typ av matthet i ansiktet. Man liksom tappar all färg. Fy. Och här ska vi se. Jag har köpt en ny overall till Stella. Den är jättegullig med små jordgubbar på och så. Den köpte jag begagnad för 100 kronor. Och det är så här perfekt lek-overall att ha när man bara ska gå ut, för den är vattentät och så. Så då tänkte jag att då får hon ha sitt det här regnstället hängandes på förskolan sen när hon börjar. Så att det får vara där, och så har jag den här bekväma som går snabbt att dra på hemma. Sen. Precis till att baka här, för att min kompis och gamla kollega Ebba la upp på sin Insta-story igår att hon hade gjort fokus, tack. Att hon hade gjort kladdkakemuffins. Men jag kommer inte ihåg att det stod att man skulle ha alltså mörk choklad, alltså riktig choklad. Jag trodde att det var kakao. Och jag har ingen choklad. Så jag får helt enkelt... Nej, jag kan ju egentligen inte ens gå in på affären och köpa det sen. För jag ska väl egentligen hålla mig inne till jag har fått provsvar på mitt test. Livet! Nej! Påsarna under mina ögon. Herregud. I alla fall, nu har jag kommit fram till provtagningen. Men jag är en halvtimme tidig. Men Stella behövde sova. Hon har somnat där nu bak i bilen. Så jag tänkte, jag kan ju bara sitta och kolla på min telefon en halvtimme. Jag vet inte riktigt hur det funkar, för det står ju där. Provtagning för covid-19. Men samtidigt så stod det att jag skulle sitta kvar i bilen. Så frågade jag om jag ska köra in med bilen där borta. Ser ni? Det är som två konor liksom. Så frågade jag om jag ska köra dit då. In där sen.
Då kör vi då. Hej! Ja, ni får släppa ner ditt körkort i den här påsen. Utan att röra påsen och bilden mot mig. Perfekt, tack. Då ska vi se, du ska bara få upprepa ditt personnummer för mig. Har du gjort ett sånt här test förr? Nej. Nej. Så det du kommer göra är att du tar en parkeringsplats här på parkeringen. Mm. Läs igenom informationsbladet, båda sidorna, innan du börjar ta testet. Det är 3 steg till testet och du ska göra alla 3 av dem. Så ta det bara i lugn och ro. Mm. När du är klar kommer du stanna till vid konen bakom bilen där på vägen ut. Så kommer jag dit och tar det färdiga testet. Ja, bakom dem som står där. Jag ska bara stanna till där bakom bilarna så kommer jag dit. Okej, okay, toppen. Tack, tack. Här har vi då supplysen. Så första steget är, ta provpinnen och så ska jag köra bak den här i svalget i bakre väggen och snurra på så länge jag kan. Med 5 sekunder i alla fall. Okej. Okay. Okej, okay, då kör vi. Åh, okay. Oh, det är så obehagligt. Jag får så tårar i ögonen. Bara 5 sekunder sammanlagt. Nej. Okej, okay, det där räcker. Oh. Ska jag alltså köra in den här i näsan så långt jag kan och snurra i 10 sekunder helst. Åh, oh, jag är nervös. Åh, oh. Jag får tårar i ögonen. Inte att det är ont, utan det är bara nerver. Åh, oh, jag får tårar. Hej, älskling, god morgon! Spotta i muggen. Stoppa samma pinne i saliven. Fuktigt. Dopp, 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 dopp. Fy fan, vilken äcklig cocktail med mänskliga vätskor. Ursäkta. Usch, nu kan folk spyr här. Provröret. Där. Stoppa pinnen i provröret och snurra pinnen kraftigt vätskan 15-20 sekunder. Det här är som när man tar klamydia-test. Och sen så ska det vara klart. Sen ska jag bara lägga det här i en påse och lämna över det till dem där. Åh, fy fan. Usch, det här är näsan. Men jag tror jag är så öm i näsan nu för att jag är förkyld. Så här ömma slemhinnor liksom. Har det varit skönt och sovit lite grann? Va? Oh. Nu ska vi gå upp. Och jag måste typ äta någonting. Alltså jag har ju ingen mat hemma igen. Som vanligt. Så jag vet inte vad jag ska äta. Jag har bara ätit macka och yoghurt idag. Jag vet inte så mycket klockan är nu. Jag tror hon är typ 1. Nu har vi kommit hem och jag satte på mig myskläder. Jag vet inte vad jag tänkte när jag satte på mig jeans, en kropptopp och typ halsband i morse. Jag tror att det var så här desperat försök att typ känna mig piggare, om jag kände mig lite fräschare. Men jag kände bara, ej. Det är verkligen en så här typisk förkylning som jag har nu. Jag känner mig blek, matt och så här öm i huden typ. Men jag tror inte jag har feber. Faktiskt. Älskling, vill du läsa lite bok? Vill du läsa lite bok? Bok. Jag kom på att jag kanske ska ge en liten update om Stellisen. Hon är nu 1 år och 2 månader gammal. Och nu går hon i stort sett, alltså nu går hon mer än hon kryper. Hon, alltså, hon kan krypa ibland när hon är ute för hon tycker det är svårt att gå i typ stövlar eller skor. Men annars så bara går hon. Hon har börjat säga mer så här början på ord typ. Typ om jag säger borta eller någonting så här, då säger hon bort, bort. Liksom så. Och alltså hon babblar. Nej men alltså hon babblar så mycket. Och nu när vi parkerar garaget då satt hon med händerna ut så här bak i bilen. Och så satt hon och chokolade, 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 chokolade. Hon har fått så långt hår. Alltså titta hennes hår. Det är så långt och hon har den här tofsen i stort sett varje dag. För hårspännarna, de får inte sitta kvar så mycket längre. Alltså det är så himla roligt att se. Och nu är det alltså typ, vadå? 3 veckor kvar till hon ska skolas in på förskola. Älskling. Och sen så säger hon faktiskt också nästan lampa.
Du säger lampa. Upp i taket, ja, där. Lampa. Mammas tröja. Hej du. Var är kaninen? Nu har vi fått på oss kläderna igen och vi ska gå en promenad till affären, men jag ska inte gå in, men min bror ska handla och då ska vi ta en promenad med honom dit och sen så ska jag vänta utanför och så ska han gå in och handla den här chokladen då åt mig, för jag tänkte, vi har nästan inte varit ute idag liksom. Ja, vi var i lekparken i typ en halvtimme i morse. Det ska bli skönt med lite frisk luft, känner jag. Stella, är du redo? Alltså kolla på den här. Vad är det här för helikopterförare? Du ska ha den. The Audacity. Oj, donken. Det var inte igår. Det var i förrgår. Ska jag säga hej till vloggen eller? Hej vloggen. Hej vloggen. Men du ska få köpa chokladen till mig. Mm. Ja, men jag är ute för att köpa den. Ja. Det var ju varmt ute idag, visst? Ja, Stella, vad ska vi ta på? Va? Vad mörkt det var. Hoho. Äntligen. Vad lång tid du tog på dig. Jag väntat tror du jättelänge. Lite pizza. Va? Varsågod. Jag gick en HLR utbildning eller en kurs 2017, så här olycksfall för barn, just inriktad på barn. På barn under 1 år och upp till liksom 12. Och då sa hon det, att hon som höll den kursen, hon berättade en sån hemsk grej, att det här med ost ska man vara försiktig med när det kommer till lite mindre barn, säg under 3 år om jag inte minns fel. För att om man ger dem en för stor bit ost, eller redan så här en för stor bit smält ost, det liksom kloggar ihop sig och sätter sig som ett lock i halsen på dem, och det kan vara ganska svårt att få upp. Det är typ lättare, det är lättare att få upp en hård bit av någonting om det är fastnat i halsen. Det blir liksom ett tryck. Man trycker, men det är svårare med just såna här geggbollar. Hon berättade en sån hemsk historia om att det var en mamma som hade en, jag tror det barnet var nästan 2. Hon hade åkt bil med det barnet ensamt, och då sitter ju alltid föräldern fram och kör och barnet är liksom bak. Och hon hade inte haft någon sån här spegel. De flesta har ju det, alltså att man sätter som en spegel på nackstödet framför barnet, för då när man själv tittar i backspegeln så ser man ju barnets ansikte. Hon hade inte haft en sån. Hon hade åkt och åkt och åkt och trott att barnet, alltså hennes son, var, hade sovit. Så stannade hon för att hon skulle tanka. Och går bak och ser att han var typ så här blå i ansiktet eller någonting. Och den pojken dog. Alltså han kvävdes för att han hade satt ost i halsen som hade smält och bildat som ett lock. Usch, vad hemskt. Så var försiktiga med ost, för stor del ost. Man får ge små bitar.
Jag tror att de här är nog godare imorgon. Egentligen ska de ju svalna helt. De är svala men fortfarande halvljumna. Men alltså ja, de var faktiskt goda. Inte så här att jag bara wow. Men jag kanske gjorde något fel också, det vet jag inte. Men 6,5 av 10. Jag tänkte faktiskt att vi ska säga godnatt nu. Så du ska sova. Du ska sova om 10 minuter ungefär, då ska du få välling. Mm, ska vi göra lite kvällsmys. Läsa godnattsaga och dricka välling. Okej, men hörni, tack så mycket för att ni har tittat. Tack så mycket för att ni har tittat idag. Och så får jag berätta i min nästa vlogg vad provsvaret blev på mitt test. Idag är det ju som sagt måndag, så jag borde ju få det i alla fall på onsdag, så den här veckan så får jag ju svar garanterat. Så tack igen för att ni har hängt med. Så säger vi godnatt och så ses vi i nästa video. Hej då.